Det finns ju de som tror, eftersom detta då är tredje som jag gör på ungefär samma sätt, med ungefär samma sättning. Jag hade en som var då med jag och två musiker för en 5-6 år sedan. Och sen hade jag en emellan som var med helt orkester, så att säga, med ett helt band och så. Och nu är jag tillbaka och gör med två musiker igen, varav den ena har varit med hela tiden. Och så den andra är ny för det här sammanhanget. Så det är egentligen är det inte mer än att det som är liknande i föreställningarna är ju att att jag står själv och pratar om med mig och sjunger några låtar, så att säga. Men annars är det två, hänger de inte ihop på något speciellt sätt. Alltså skrattet har ju öppnar ju upp människor, vilket gör att de blir också mycket mer öppna för andra sidor av sig själva om man får dem att skratta. Så att detta är lite grann som när man gick i skolan och var på roliga timmen, så kan man säga. Det blir lite som det blir. Och gillar man det så gillar man den här föreställningen. Gillar man det inte utan vill vara lite mer petimeteraktig och vill ha liksom någon slags budskap i allt, eller att det ska vara liksom fyrkanter, så ska man gå på en annan föreställning, så kan man säga. Förra gången vi var här var vi där CCC som tar 1600 personer. Det går aldrig att få det intima tilltalet där, så att säga, utan det blir mer att man uppträder inför en massa människor. Vilket ju i sig kan vara kul och smickrande att det kommer mycket folk och vill se en. Men jag tycker föreställningen blir bättre när den är lite mindre lokal. Jag pratade om, ganska mycket handlade det om, liksom, vad ska man säga, mysteriet att vara människa. Det här med att man liksom, det finns ju en diskussion idag om andlighet kontra vetenskap som jag aldrig riktigt har förstått mig på. Därför att de går i varandra de två, så att säga. Om man skulle utgå från en vetenskaplig utgångspunkt och prata om universums oändlighet eller stjärnornas avstånd eller vad vi består av eller vilka vi är, så är det liksom minst lika andligt som någonting annat, därför att det bygger på att vi förstår det inte, vi kan inte förklara det. Vi kan förklara till en viss gräns. Hur vi än gör så är det så att det finns oändligt mycket vi inte kan förklara. Så att utifrån det perspektivet kan man säga att det egentligen finns det ingen konflikt mellan det vi kallar vetenskap och det vi kallar andlighet. Det är precis samma. Det är bara olika sätt att ställa frågor på. Min föreställning skiljer sig för att det är jag som gör den. En föreställning med, vem ska vi ta, Magnus Bettner, skiljer sig för att han gör den. Jag kan inte göra hans föreställning, han skulle aldrig kunna göra min. Sen är det en smaksak vem man tycker är roligast att titta på. Så att säga. Det är något helt annat. Men man kan egentligen inte säga att det ena är bättre eller sämre än det andra, så länge vi gör den uppgift vi ska ha, nämligen att få folk att skratta åt oss eller följa med eller lyssna på det vi gör. Ja, man kan säga att det jobbet jag har, alltså att vara komiker, är ju mycket mer besläktat med musik än vad det är besläktat med till exempel, om man uttrycker sig, dramatiska skådespelare är svårare att förklara. Oftast, finns ju undantag, men oftast hur man ska spela, vad komik är, än vad en musiker, för musiker jobbar precis på samma sätt, det är timing. Och det är ryggrads liksom, reflexer som gör att du kan inte tänka humor, utan du måste liksom lita på att det finns där och göra det, så att säga. Så att därför är det väldigt roligt på turnén att sitta och diskutera just variationer i en föreställning som kanske publiken inte tänker på. Så att jag tror att överhuvudtaget att detta blir mer som en happening. Det blir som en så, jag menar, jag hoppar över stora stycken ibland därför att annars blir det för långt, därför att jag håller på. Så att man redigerar och man plockar in och ut grejer beroende på hur föreställningen ser ut. Men det jag tycker är roligast själv, det är ju liksom när publiken påverkar på ett sätt så att jag tillåts att bli så barnslig som jag vill bli. Och därigenom också, om man har min humor, så pass rolig som jag kan bli. Så att säga. Så att det är en väldigt frihetskänsla, vilket är roligt. Jag upplever inte att jag är i dagens läge en stand-up-komiker. Nej. Jag skulle inte vilja betrakta mig inte som det, utan det är väl en slags estradörsituation jag befinner mig i och med att det är musik och det är liksom, och jag ska säga, jag känner mig inte besläktad med stand-up comedy längre. För min del så jag hänger inte med i vad stand-up komiker gör längre. Jag tittar aldrig på stand-up comedy. Jag har liksom inget större intresse av det längre, så att säga, utan jag gör min grej. Det bästa situation jag kan vara i personligen, om man ska vara egoistisk, det är en trygg miljö, precis som alla andra människor. Man växer när man är i en trygg miljö, det är bara det är så. Och kan jag liksom, så att säga, istället för att gå upp och ställa mig på en scen lite högre än alla andra, komma ner på samma nivå som de som tittar på mig, så innebär det att då skapar man en trygghet. De blir trygga och jag blir trygga, och det gör att vi kan tillsammans. Jag menar, humor är liksom, humor utan publik är fullkomligt meningslös. Så det handlar om att vara öppen inför varandra, och det tycker jag liksom är det intressanta, alltså att hitta den tryggheten i relationen till publiken, så att säga. Så att till slut blir det att vi gör det ihop.
Tittar man till exempel på den samhällsutveckling vi ska ha så kopplar den till komik, så kan man ju säga så här, att när den ironiska generationen kom, den generationen som liksom på något sätt, om det nu har funnits en sån generation helt och hållet, men det fanns åtminstone en komik som byggde på ironi och en form av sarkasm, där man distanserade sig mot samhällsutvecklingen, eller man liksom förlöjligade allting som handlade om kollektiva lösningar eller solidariska saker eller samhällsengagemang och så vidare, och där man liksom satte sig lite grann ovanför sin publik och satte så att säga människor där det blev liksom, man sparkade neråt istället för uppåt i väldigt hög grad, vilket det lätt blir när man då inte har någon riktig riktning med det man gör. Så kan man säga att det kom först, sen kom hela den här, tycker jag, svenska thatcherismen, om man säger, hela det nyliberala sättet att se på världen. Så där kan man säga att humorn hade en enormt stor, viktig ingrediens, om man analyserade på det sätt jag gör det. Sen kanske inte alla håller med mig. Men redan när den kom, den typen av humor som jag tyckte var lite grann av en slags gymnasiemobbarhumor. Det vill säga att den starke slår på den svaga och sätter människan i väldigt osäker situation. Man visste till slut inte, man säger, åh vilken snygg tröja du har, och så kan det betyda tvärtom hela tiden. Det var ett slags tvärtomspråk. Och det var vissa som hade koderna. Och den breda massan hade inga koder överhuvudtaget, utan hamnade bara i ett slags gungfly, vilket tangerar att bli mobbing, tycker jag. Det tycker jag liksom, att den humorn har sen blivit ett samhällsideal. Det vill säga att ensam är stark och den starka hjälper sig själv och skiter fullkomligt om det sitter folk och tigger på gatorna och så vidare. Så där kan man säga att humorn hade en enorm, så att säga. Sen om den påverkade samhället eller kände av samhället, det kan man alltid diskutera. Men den följde sitt samhälle. Den var inte det som jag tycker att bra humor ska vara, att den stod i lite kontrast till samhället. Utan det blev liksom en slags Bromma-humor. Som tyvärr finns fortfarande i väldigt hög grad. Framförallt finns den i Stockholm. Mm. Och det gör också att skillnaden mellan Stockholm och övriga Sverige växer och växer och växer. Och vi ser resultatet av det. Bara genom att titta hur folk röstade så ser vi resultatet av en sån samhällsutveckling, kan man säga. Där det alltid koncentrerat i en ort. Och för min del är det ju liksom fortfarande, jag är ju väldigt glad att det bor ungefär i alla fall 7,5-8 miljoner människor utanför Stockholm. Mm. För det är där jag spelar mest. Ja. Så att säga. Så att humor är mycket viktigare än vad man tror. Grunden för allting är ju liksom att vi människor har respekt för varandra. Och det ska även humorn ha. Sen kan man syssla med satir, man kan sparka uppåt, man kan sparka på politiker och så vidare. Det är en helt annan situation, så att säga. Men man måste ha liksom en schysst behandling av sina medmänniskor. Det är ett ansvar man har även när man inte står på scen, utan det måste man ha hela tiden. Jag representerar mig själv i första hand, kan man säga, och min egen åsikt. Sen om den är, funderar jag inte så mycket om den är vänster eller höger egentligen. Nej. Men det har visat sig de flesta gånger att i 80% av fallen så är den vänster. Och sen kan jag vara kanske reaktionär och lite borgerlig ibland, jag också givetvis, självklart, så att säga. Men om jag då ska mäta ungefär var jag står, så står jag mycket mer till vänster än till höger i politiken, så att säga. Men jag representerar ingen vänster eller något särskilt parti eller sådär. Det har jag inget som helst intresse av att göra. Ja, alltså, Karlstad har ju väldigt många beröringspunkter med Göteborg, kan man tycka, när det gäller liksom kynnet och sättet att förhålla sig till humor och förhålla sig till sig själv. Jag upplever det som att Karlstad i sin självbild är ganska trygg. Och man är ganska stolt över att vara från Karlstad och Sola i Karlstad och liksom hela den här bilden, tror jag liksom, att folk med glädje representerar. Vilket gör att det är en väldigt lätt publik oftast att spela för. Därför att har du ju liksom en publik som är trygga i sig själva, då innebär det att då kan de också bjuda på sig själva lite mer. De är inte så ängsliga. Och det är min upplevelse av Karlstad. Så därför så tycker jag inte det är någon större skillnad på att spela till exempel i Göteborg eller i Karlstad. Det är ungefär samma. Jag känner mig lika hemma publikt här som jag gör om jag skulle spela på ett ställe i Göteborg. Jag känner mig aldrig liksom orolig. Och det tror jag har att göra med att det finns något där värmländsk trygghet. Det är möjligt att jag gör en schablon av värmlänningar, men det gör jag väl. Men det finns ändå liksom den här, vad ska jag säga, ganska stor självklarhet. Och det märker man när man går på stan också, att folk pratar gärna med en. Och det är liksom det är ganska öppet och avspänt. Och, så där. Och det är sådana miljöer trivs jag ju bättre givetvis än i stiffa miljöer där det liksom är, ja, där det är lite mer, hur ska jag uttrycka det? Där folk är lite ängsligare och räddare. Men det tror jag i och för sig delar med de flesta människor. Så jag tror inte att jag är unik på det sättet.